så brukar han det. Är du gällande va? Har du beslutat? Ja. Och så det är sådana lappar och varma jobb när du har här. Jag vet inte om det är lappar för att det är ting med roller och det är lappar för att ha det. Att de vill och så bouncer lite här nere. Jag får över på det hela tiden när jag går. Vad håller du över på? Sen håller du på annars. Vad är det ena på? Här ska jag ha rör. Här ska jag ha Vad, Ola?